Det är fan vad gott. Nu ska jag dricka det här. Du skäms om mina vägnar. Okej, men nu ska vi se här. Ja. När du ringde mig så sa jag, jag gillar ju kinesiskt. Och så jag förmodar att det kommer bli kinesiskt här nu. För det är wokpannor och det är socker. Socker vet jag att man har mycket asiatisk mat. Dagens avsnitt blir sojakokt kyckling med världens bästa Marco. Jajamensan. Välkomna. Tack så mycket. Vi ska köra en hel kyckling. Ja. Som vi kommer att pensla med honung och bränna lite. Oj. Och sen ska vi brisera den i en jävla massa soja. Brisera? Alltså den ska stå och koka i soja. Ja, okej. Och då kommer den bli så här brunröd gyllene. Vi kommer krydda den med massa aromatiska kryddor. Stjärnanis, kanel, szechuanpeppar, kummin. Nej, inte kummin. Svart kardemumma ska vi ha. Sesam, socker och såklart. Till det här så ska vi ha massa plockgrejer. Så att egentligen blir det här blir som en kinesisk klassisk söndagsstek. Fast på en hel kyckling. Sen stycker vi upp den här kycklingen och så står vi här och frossar. Och förhoppningsvis så får jag imponera lite på det också. Trevligt. För att jag har en polare, han jobbade mycket som fotograf i Kina. Ja. Han berättade då att kineserna i alla fall, där han var käka, de är inte ute efter köttet utan ute efter struktur. De älskar brosket. Ja, exakt. Ja. Alltså att det var jävligt konstigt, ja. Men det tycker inte de är konstigt. Nej. Så på en kyckling, alltså deras favoriter, det är ju gumpen, vingtopparna och så det här brosket som sitter mellan alla leder. Just det. Varför är det så? Ja, men kineserna har, i många asiatiska länder så är det så här att smakerna baseras även på textur. Mm. Det vill säga textur. Lent, krisp, stuns, sky's the limit. För någonstans är det så här att, om du tänker dig, varför är chips så gott? Tänk om du skulle ta potatismos och så kryddar du den på samma vis. Nej. Det blir inte riktigt samma grej. Nej. Men det blir ju någonstans, när du knastrar till i munnen, då frigörs det lite aromer. Det höjer smaken. Ja. Så det ger en till dimension på smaken. Salt blir inte bara salt, utan det blir en krispigt salt, exempelvis. Ska vi testa lite brosk sen också? Jag är ingen super, men vem vet? Okej, hur gör vi då? Ja du, precis. Vad börjar vi med? Det är det här som jag har problem med hemma. Så jag vet ju inte riktigt vad man ska börja med för att allting ska bli klart samtidigt. Den här rätten innehåller en jävla massa grejer. Okay. Så vi kör ett steg i taget. Liksom. Ja. Och då ska vi börja med, här har vi då en jättefin kyckling. Mm. Som vi ska börja med att pensla in med honung. Okay. Och då har vi en fantastisk honung. Honey from rooftops, balconies, community gardens and even cemeteries. Ja. Alltså från, Harlem? Ja. Och de har alltså satt ut cemeteries. Vad heter det på? Kyrkogården. Ja, kyrkogården. Ja. Okay. De har alltså satt ut honungskuper över hela Harlem. Okay. Och så skördar de den här honungen. Det får vara coolt. Visst är det en cool idé? Ja, verkligen. Okej, och den här är ju fantastisk, den här honungen. Mm. Så då tar vi lite sån här honung. Så där någonstans. Testa den. Smakar den gjort? Det var fint. Smakar New York. Avgaser, crack. Exakt. Och hamburgare. Exakt. Så om du börjar med att pensla in den så här. Ja, över hela. Hela, överallt. Jag vill att vi har ganska så här aggressiv ton om man går bakom. Bakom! Ja. Men jag hade ju en ganska sjuk story. Det var många, det var 2001. Så skulle jag ha ett gig i Furviksparken. Ja. Och bandet var på plats och jag kom från något annat ställe, jag minns inte vart. Ja. Och skulle landa med en privatflyg i Gävle. Ja, just det. Och så stod det en Rolls Royce som väntade på mig där. Är det sant? Fan, att det var typ 2 mil kö till spelstället. Uh-huh. Det låste en lite sån här... Ja, men det gör inte. Nej, det är gott. Det hör till. Det är typiskt autentiskt. Exakt. Vad heter det? Och då skulle jag då åka till spelplats. Uh-huh. Och så var det 2 mil kö till spelplats. Alla som var i den här kön skulle i bilarna då, skulle till Furuviksparken. Uh-huh. Så ringer de in en MC-polis.
Så att vi får åka då i eskort i vänster körfält. Varav liksom MC-polisen motar ner mötande trafik i vägrenen. Wow. Och då sitter jag alltså i den här limousinen och vinkar till de här bilarna som är på väg till gigget. Som någon sån här prinsessa. Med poliseskort och i en Rolls Royce. Tänkte folk måste tro att jag tappade helt. Jäkla synd. Det här var ju långt innan liksom mobiltelefonerna hade kamera och sånt. För det finns inte så mycket dokumenterat runt det. Men det ska vara ett jävligt kul att få film. Världens mest TikTokade klipp. Ja, verkligen, exakt. Den berömda eskorten från Gävle till Furuviksparken. Alltså. Helvete. Det var jävligt kul att haft. Ja, det förstår jag verkligen. Shit. Då har man kommit upp i smeten ordentligt. Ja, visst. Och det här var ju tidigt. Det här var ju 2001. Så jag hade bara varit artist i 3 år. Så att det liksom var ju helt... Jag fattade ingenting. Från att jobba på 7-Eleven till såna där grejer. Måste ha varit lite drömskt. Ja, men det var det. Allting kändes ju overkligt. Och jag gick bara runt och väntade hela tiden på att okej, när kommer det här roligt att ta slut? När sparkar verkligheten in dörren? Och jag måste gå tillbaka till 7-Eleven igen. Men, ja, det, jag går egentligen fortfarande lite grann runt och väntar på det. Är det så? Ja, men lite så. Alltså det, nu börjar jag väl kanske komma in i att jag har hållit på med här i 98. Vad blir det? 26 år. Så att det kanske är... Ja, jag börjar bli gammal också. Jag fyller 50 snart. Du är ändå lite färg kvar i skägget. Hur gammal är du? Nej, men jag kör kajal. Det är jag, eller hur? 54. Ja, vi ser. Kycklingen här då. Ja. Den får stå och torka in lite grann. Okej. Okay. Så då ställer vi den där så. Mm-hmm. Nu ska vi göra en fyllning som vi ska fylla kycklingen med. Okej. Okay. Och då behöver vi... Det här är väldigt vanliga kinesiska... Ja, precis. Ingefära, vitlök, chili, sticklök. Sen ska vi ha Szechuanpeppar. Svart kummin, eller svart kardemumma, kanel, szechuanpeppar igen, en annan variant, och kärnanis. Okay. Som vi ska fräsa på för att få ut alla aromer. Ska vi fylla kycklingen med det här? Ja. Sätta ihop kycklingen? Äter man fyllningen, eller är det meningen att det ska liksom ge smak i köttet? Den ska blomma ut. För grejen är så här, då får du... Först kokar vi kycklingen i massa smaker. Ja. Och sen så har vi en annan smak inifrån. Så det blir liksom dubbel penetrerat kyckling från två håll. Inifrån och utifrån. Okej. Mm. Så det blir lite avancerat. Men jag tänkte vi ska snacka lite om de här kryddorna. Ja, precis. Gillar du szechuanpeppar? Jag tror det. För att jag gillar... Är det starkt eller? Ja, det är en väldigt speciell smak. Det känns lite som... En bra szechuanpeppar är väldigt citrusaktig i tonen. Och lite metallisk. Okej. Okay. Och gör att man domnar i munnen. Mm. Mm. Mycket citrus som du sa. Ja. Lite nästan liksom, man kan tänka så här, man har en aluminiumplåt i solen så pressar man citron på den och slickar på den. Liksom. Ja. Men jäkla, men alltså shit, vad var det där med käken nyss? Ja. Alltså jag är helt... Domnad det. Ja, sjukt. Chockad. Mm. Jag har aldrig känt förut. Men det blir samma effekt så när vi ska äta maten. Att det kommer att finnas en ton av det. Okay. Så självklart kan man ju bara ösa på mycket som helst. Då blir det inte ens gott. Liksom. Nej. Man vill ju bara ha den här, den ska bara finnas där bak liksom. Medan den röda, den är mera, om man skulle jämföra med vanlig peppar. Men tänker vitpeppar, den är väldigt pepprig. Ja. Och smakar egentligen inte så mycket. Medan svartpeppar är mer fruktig i smaken. Ja. Så den röda skulle jag säga är motsvarigheten på som svartpeppar. Den är inte lika bedövande, men den har en djupare smak. Ja. Ja, det var mycket smaken där. Ja. Jag tror att det är svårt att känna för att jag fortfarande är helt bortomnad på tungan. Är det så? Har du varit så gärna? Ja. Okej. Vad fan har du gett mig för någonting? Nej, det var kinesisk gift. Här, ta en liten gurkbit. Ja, bra. Så inte vill du prova? Nej, eller hur? Jo, testa. Men jag, det är en 12 volts bilbatteri. 9 volts batteri och tunga. När går det över då? Om en vecka eller så. Vad är det för chili vi har? Jag har ju ätit väldigt stark chili vid tillfälle med en man som heter Chili Klaus. Ja, jag har sett den. Den är en av de roligaste videor alltså, jag har herregud. Sett. Vilken var det? Det var Ghost Chili? Nej, det var Apocalypse heter den. Apocalypse? Ja. På namnet säger alltså, herregud. Alltså, det var så en jävla åktur. Panik. Och grejen är att han, Chili Klaus, hade ju åkt... Från Danmark själv med sin skåpbil för att spela in den här filmen. Ja. Och jag ville ju fly alltså, efter att jag hade käkat den här.
Det var så jävligt. Jag blev glad. Du blev ändå i karaktär alltså, när man ser det där klippet. Och det gick ju fort också. Ja, det började sticka fingrarna och grejer. Ja. Och då tänkte jag, men dansken har ju åkt ända från Danmark. Jag kan inte dra nu, han måste göra sin film. Mm. Så efteråt så bad jag om ursäkt. Jag bara förlåt att liksom, jag fuckade upp din film. Ja, men nej, det kom jättebra. Men det var läskigt. Nu har jag testat det. Mm. Det är bra. Jag har en sås här som jag har förberett till dig. Som är starkare. Mm. Sådär superstark. Ja. Vill du prova den? Ja, hämta den för fan. Man kan doppa lite grann. Jag odlar ju chili. Ja, okej. Okay. Så den här innehåller Buttnaga chocolate. Åh, fy fan vad farligt. Den är rätt kraftig. Den var rankad för något år sedan. Den var klassificerad som världens starkaste. Men sen är det även habanero, så att den jämnar ju ut liksom. Jämnar ut. Så att den är inte så... Jag rekommenderar inte dig att ta en sked, utan bara toucha skeden sådär kanske. Bara med fingret eller så, ja, eller om du slickar på den eller så. Och inte sen gå och ta det på nuppen när du ska kissa, tror jag. Är en dum idé. Bra. Och den här är ju mixad då med lite andra grejer. Så. Ja, den var fin. Den fäster på. Ja, det var inte som att äta den här på Kalyps. Nej, men då käkade vi en hel jävla... Ja. En hel frukt. Det var ju sinnessjukt. Vi måste prata om knivarna också. Ja, de här ser ju som riktiga jävla fina... Jag är finne. Jag gillar... Man ska prata om fördomar och sånt. Jag gillar ändå knivar. Ja, men de här är fantastiska. Ja. De här kommer från ett smideri i Blekinge. Okej. Okay. Som heter Steel by Lundberg. Mm. Och Mattias har gjort de här och det här är hans sigill på dem. Fattar. Så det här är ju riktigt genuint hantverk. Liksom. Ja, det här är ingenting du kör i diskmaskinen, eller hur? Den som kör de här i diskmaskinen får en box på näbben. du kan köra på, jag är ändå bortdom när det är ansiktet. Ja, visst. Så om du skär den så skär lite ginger. Så där ungefär. Den här rätten ska inte vara så stark, den ska bara vara kryddig. Mm-hmm. Så chili, vitlök, ingefära och så sticklök då. Sen behöver vi lite svart kardemumma. Bara lite grann, två stycken. Ja. Så då är frågan, vilken szechuanpeppar vill du ha? Ja, men kör citruspepprig. Mm. Ja. Det var den som gjorde att jag inte känner någonting. Exakt, ja. Vi tar bara sedan. Ja, det blir bra. Och sen behöver vi två stycken stjärnanisar. Ja. Kan du ta? Och de här ska inte heller... Och bara hela. Men de här äter man inte sen i rätten? Nej. Kanel, bryter vi den där så här. Okej. Okay. Och sen har vi torkad shiitake-svamp. Okej. Okay. Det blir väldigt mycket rymd och smak. Alltså man kommer liksom att förhöja smaken i kycklingen ganska ordentligt. Så, nu kickar vi igång den här waken. Okay. Ja. Nu ska vi svätta upp det här så vi lyfter alla aromer. Så då behöver vi lite olja. Där, så sådär, perfekt. Och så den är jävligt varm. Den här är jävligt varm. Så. Ska den vara sådär varm? Ja, fan. Okay. Ja. Då tjongar vi ner det här. Vi in det där. Just det. Ja. Nu kommer liksom... Vi behöver bara få fram alla aromer. Ja. Känner du på en gång hur liksom... Jo, det luktar kinesiskt direkt. Då stänger vi av här. Ja, okej. Okay, så det där alltid så att det inte bränns vid, för det är jävla varmt. Vi behöver bara få upp aromerna och så svettar vi på det här med lite sesamolja. Sesamolja är jävligt gott. Så, bara en dash. Just det, men det smakar väldigt mycket. Det yes. Här, ja. Och det här är mörkrostad. Det finns ju olika typer. Ja, okej. Okay. Den här är ju väldigt, väldigt mörk. Ja. Väldigt karaktär. Okej. Okay. Ja, är vi redo? Jag tror det. Då blir det nästa steg. Nu ska vi bränna den här. Bränna den? Okej, då har du en sån där apparat, ja. Fan, är dubbelpipa på den här? Ja, den där är en riktig mördargrej. Då har vi kycklingen. Ja. Tar vi och lägger över den där. Ja. Då har vi, om du kollar på kycklingen här nu, så ändrar den lite färg. Det betyder att skinnet börjar torka ut lite grann utav honungen. Och det gör att vi kommer höja smaken på kycklingen så att det blir en mer intensiv kycklingsmak. Okay. Har du käkat pekinganka någon gång? Jag tror det, säkert för länge sedan. Ja. Pekinganka penslas ju med honung och en massa kryddor och grejer. Och sen hängtorkar man den ungefär ett dygn och sen så rostar man dem. Mm. Då får färgen bli så här rödgyllene och väldigt intensiv smak. Och krispigt eller? Exakt. Men här blir det, krispigt kommer det inte bli, för den här kommer vi brisera. Ja. Så vad vi ska göra nu är bara bränna den lite grann för att få fram en högre smak i såsen sen. Och, i kycklingen. Ja. Och då går vi bara över. Kolla, filma här nu. Den drar åt sig. Ja. Jävlar.
ska inte rikta, hur säger man så? Så, smaka på en sån här liten ingefärsbit. Ja. Mm. Nu är det ingen salt eller något, men du känner vilken... Ja. Känner du, så vill du prova? Hej. Det var också lite, det var också fräs i den. Bra, han gillar mycket smaker. Mm. Men det här kommer ju bara, alltså, om du tänker, den kraftiga smaken så här, den kommer ju mer än halveras. Ja. För den kommer ju parfymera köttet. Ja. Så, då fyller vi kycklingen in i magpartiet med den här mojsen. Mm-hmm. Så. Nu har vi då späckat och fyllt den här kycklingen. Ja. Så. Då ska vi då ta och, så att säga, knyta ihop den här lilla rackan lite grann. Och då kan man för att göra... det ska rinna ut grejer. Exakt, exakt. Och då kan man göra så här. Man kan lägga små snitt i kycklingen. Så. Ah, du kör ingen snöre och sånt. Utan, okej, du använder skinnet för det. Man använder skinnet på kycklingen. Så. Just det. Då har vi då fått ihop den lite grann. Och sen om du ser vingarna här då, då viker man in dem. Så. Under, varför då? För att... Ja, för då håller sig kycklingen mer ihop. Den blir fastare liksom. Okay. Hur länge ska den koka i... Ja, den kommer behöva ungefär 45-50 minuter. Ja. Kyckling är ju viktigt på det sättet att det kan ju ha salmonella i sig. Och därför måste man koka ur blodet så att det koagulerar och temperaturen överstiger ungefär 65 grader i köttet. Mm. Då tar den död på det här. Nu ska vi ha ju mera kryddor här i. Ja. Då behöver vi ingefära. Om du tar halva den där och så finskivar du den. När du säger finskiva, då, vad är det för liksom, size på dem? Hur tjocka ska de vara då? Du kommer visa det här perfekt. Så. Ja, jävlar vad fint. Okej. Okay. Sådär. Ja, det är mycket. Alltså du är naturligt. Alltså vi har ju lagat mat för dig. Ja, vet du vad? Jag brukar berätta för mina polare om när vi ska käka så här bouillabaisse på någon jävla restaurang och sånt. Ja. Och då brukar jag återberätta våra bouillabaisse i Norge. Äventyret. Fy fan vad fint det var. Oh, alltså det var så jävla. Jag minns att vi satt där det var bara du och jag. Vi satt där vid vattnet där i Norge. Det var fint landskap, höga berg och sånt. Och så hade vi på bryggan där. Ja, exakt. Just där vi hade plockat blåmusslor ifrån. Så vi hade, alltså det var så jävla gott. Det var så jävla gott var det. Det var också hela miljön. Vi hade fiskat de flesta ingredienserna i den där. Ja, det var fantastiskt. Det är starkt minne för mig faktiskt. Ja, verkligen. Och din lilla maratongrej där innan. Vad var det? När du drog upp krabbtinan och spydde. Ja, just det. Ja. Jag var så jävla bra för då. Liksom, bara tinan kanske vägde 20 kilo. Ja. På typ 70 meter med släp. Så att det var liksom en tamp på över 100 meter. Ja. I det här strömmande vattnet så drar Marco upp den här jävla tinan. Den måste jag väkta så fan. Ja. 50 kilo i varje vev. Just det. Och du drar upp hela den där halvvägs in. Ja. Så får du sån jävla adrenalin, mjölksyre påslag. Ja, så jag drar mig full åt sidan bara och fortsätter dra. Det är, by the way, det är ingen fara det här. Men fan vad gott det var. Ja. Det var så jävla gott var det. Men, nu blev de här vissa ganska tjocka. Det gör det. Nej, bra. Det ska vara lite patina. Okay. Och sen gör vi två vitlöksklyftor. Ja, samma. Kiva. Ja. Sen har vi lite shiitake. Japp. Vi bara bryter dem så här. Och de här är ju bara till för att ge smak. Okej. Okay. Mer liksom rymd och karaktär. Shiitake-svamp. Och än en gång då så ska vi ha... Okej. Okay. Vilken sort vill du ha nu då? Ja, men nu tar vi den röda. Ta ner typ en näve. Ja, lite sådär. Mojs liksom. Så tar du två kardemummor. Japp. Yep. Kärnanis här. Yes. Kanelis här. Japp. Yep. Perfekt. Så kickar du igång den där. Kickar igång. Så rostar den lite lätt. Ja. Yep. Hela vägen ner bara. Så att den tänder. Så. Perfekt. Och så har vi en chili där. Och vi bara delar den. Japp. Yep. Så. Det är bara att tjunka i den. Sådär. Så tar vi bara en droppe. Och då blandar lite. Och blandar lite. Ja, bara för att få ut aromerna liksom. Ja, ja. Vad använder du för olja? Inte olivolja va? Nej. Så neutral olja som möjligt. Okej. Okay. Så i det här fallet vi använder rapsolja. Ja, okej. Nu ska vi soja. Nu har vi fått fram dofter, aromer här ur. Och då liksom, har vi parfymerat den lilla oljan så den kommer liksom ge sig in i sojan väldigt fint. Ja, ja. Jävlar mycket soja. Sådär. Ja. Så häller vi på ungefär en halv liter vatten börjar ja. Med. Ja.
där någonstans. Och nu kommer det här. Du pratade om socker innan. Just det. Och här har vi då palmsocker. Ja. Den är djupare smak. Okej. Okay. Ta 6 bitar palmsocker. Ja. Varför inte vanligt vitt socker? Vi ska ha vitt socker också. Okej, okay. Men varför för att det där smakar på ett annorlunda vis. Vi kan testa det också, så får du säga. Ja. Det här är liksom mer som godis på något vis. Mm. Det var ju som godis. Ja, det är mycket djupare. Mm. Jag skulle säga det är som en mildare variant av farinsocker. Ja. Vad som händer med dem är att de jäser lite grann. Mm. Om du tittar på färgen på den så är den ju lite, ser ju lite ut som någon har varit ute i snö liksom. Ja, just det. Och skriver sitt alltså namn. Raffinerat vanligt socker. Ja, just det. Ja. Mark was here. Ett gul snö, ja. Exakt. Tar vi vanligt socker också. Ja. Och då kör vi ungefär en deciliter här ungefär. Okej. Och socker kör man för att få fram smaker och sånt. Precis, och i det här fallet så är det så här att vi vill komma åt en sirapslik doppsåsen. Mm. Som blir parfymerad från kycklingsmaken, alla de här härliga grejerna här i. Salut. Ja. Mm. Fan vad gott. Gör ni redan? Ja, det var ju svingott ju. Ja. Mm. Ska jag dricka det här? Ja. Och socker. Jag får ett glas, tack. Fan vad gott då. Ja, kul. Ja. Det båda gott. Är du beredd? Ja. Nu sänker vi kycklingen här. Kommer vi vända på den sen? Ja, då. Ja. Däremot så kommer vi behöva lite mer vatten i här. För att du vill ha upp nivån? Jag vill ha upp nivån lite grann. Okej. Okay. Så vi tar där ungefär. Ja. Så nu har vi haft i ungefär 8 deciliter vatten här. Ja. När vi lyfter ut kycklingen sen så kommer den att svalna av lite grann. Och så kommer alla smaker klimatisera sig i kycklingen. Och framförallt så kommer alla köttsafter placeras rätt i köttet. Okay. Alltså i kycklingen. För när du, om du exempelvis skär någonting direkt från det har kommit från stekpannan eller ugnen. Ja. Då, jag vet inte om du tänker på det, men då släpper den väldigt mycket köttsaft. Men om köttet får vila, eller kycklingen får vila, eller fisken får vila. Då stannar safterna kvar i köttet mycket mer. Okay. Ja. Så då när vi har tagit ut det så kommer vi reducera ner den här såsen. Reducera ner den, det är alltså koka. Vi kommer koka skiten nu. Så att det blir, om vi säger, den här mängden kommer bli ungefär 2 deciliter sås. Åh jädrar, okej. Okay. Du ser det här lilla vita mojset. Varför vill man inte ha vitt mojs? För att det kan bli lite beskt utav det. Mm. Det är ju äggviteämnen med proteinet i kycklingen som släpper, plus lite slaggämnen. Okej. Okay. Det är som när man kokar kött eller fisk eller någonting. Då blir det lite skum så där, som kan vara lite grått. Just det. Det gråa skummet kan göra att såsen eller buljongen eller det gör blir lite beskt. För det är att när man kokar fisk ibland, då kommer det väldigt mycket sådär. Exakt, exakt. Okay. Så om du ser, vad som händer, det här är lite så här, litet fusk. Så om det kokar så här hårt, ser du att allt skum samlas ihop i ett hörn. Det är ett så här enkelt sätt. Okej. Bort. Bort. Ja. Bort. Och samtidigt kan vi ösa den här lite grann. Nu drar vi ner värmen lite grann. På med locket. Ja. Nu ska vi göra en annan liten tillbehör till här. Ja. Vi ska göra en kall bönegrodsallad. Mm. Så vi ska börja med att koka upp lite vatten. Man kan inte koka dem för länge eller har de vatten för länge? Nej, vi ska ju bara köra dem tills de blir mjuka. De kokar kanske 15 sekunder. Okej. Jävlar va. Då vi kan ta lite salt där i. Salt leder ju värme. Så det går lite fortare och får det kokande. Okej. Okay. Så de ska blancheras då i det där. Sen kommer vi skölja av dem. Förlåt att jag avbryter. Det är därför jag ibland med pastavattnet när det kokar. Eller på väg att börja koka. Det är i salt och då brukar alltid sticka. Exakt. Det är därför. Exakt. Fan vad jag lär mig saker här. Ja, eller hur? Ja, bra. Okej, okay, saltet leder vatten, leder värme. Värme. Okay. Det blir som en liten katalysator. Ja. Mm. Okej, okay, då har vi det där. Saltat vatten. Ja. Förväntar vi tills det kokar. Ska vi kolla hur tror du statusen är här? Jag tror att den är fantastisk. Känner du det ofta? Ja. Oj. Vänta, ge mig den där. Den måste jag gå på lite. Fan, måste jag ge det. Sådär. Får inte glömma, det här är viktigt. Mm. Och då en grej man också ska tänka på är att försöka att inte få hål på skinnet. Ah. För man vill att alla smaker ska bevaras liksom, så att det penetreras så bra det bara går. Men gud jävlar i min låda var det doftar fint. Ja, det är fint alltså.
Så, nu när vi har kommit så här långt, ja. Då ser vi då att det är liksom alla slaggvittämnen och allting börjar försvinna. Mm-hmm. Då ska vi tillsätta ett vin. Okej. Okay. Och det traditionella är att man använder ett risvin, ett kinesiskt risvin när man gör den här rätten. Sake. Nej, det är japanskt. Just det, förlåt. Ja. Det är ett Chaoqingvin. Ja. Ett risvin som man kan köpa det kryddat, det vill säga att man har salt och socker och kryddor i det för att man ska kunna sälja det i en vanlig butik. Eller så köper man det rena vinet på Systembolaget. Okay. Och det är oftast en beställningsvara. Men karaktären i det här vinet är lite grann som en torr sherry. Mm. Så att vi kommer att använda oss av ett spanskt vin och lite sherryvinäger. Här då har vi ett muscatellvin som är lite sött och har en så här skön rymd i sig. Ja. Så vi tar i lite grann av det här i. För vinet i det här fallet ger lite syra och det dämpar lite grann av det söta. Okej. Okay. Så lite sherryvinäger. Kan du ösa sherryn igen? Ja. Det kokar här. Ja, bra. Det är bra att du kör med. Ja, det kokar här. Pass på. Ja, nu kör vi. Öka. Bakom. Öka. Så där känns det bra. Perfekt, det blir perfekt. Ja, så sätter vi på Locky. Vad gör vi sen då? Nu ska vi få ut det här. Nu häller i det här. Mm. Så det är 15 sekunder. Sen vet inte jag vad som händer efter 15 sekunder. Ska vi bara ta av den från, bara stänga av plattan bara? Nej, du får gräva upp dem. Med fingrarna. Det är en sil till diskon. Ja, men varför silen? Du måste ju... Vi tar den dit. Okej, jag fattar. Bra. Pass på. Nej. Jag var livrädd. Det ser lite grann ut som små maskar. Ja, det gör det. Och det här gjorde så att vi får bort bakterier, arsenik och sånt, eller? Ja, gift. Framförallt blir det så här, texturen blir lite bättre och vi kommer även att koncentrera smaken lite grann. Okay. Det vill säga att vi förädlar smaken lite grann. Ja. Så om vi filmar här nu och tittar så ser vi att när vi la i dem här, då var de väldigt ljusa. Nu börjar de bli lite transparenta nästan. Mm. Nu tror jag att det snart har gått 15 sekunder. Jag tror det också. Ja. Ska jag ta det? Marco, jag står här med den. Ja, jag kastar. Okej, okay. Är vi klara? Uno. Vad ska jag göra? Yksi, kaksi, kolmi. Ja. Kom, se. Pass på. Jag tar med mig... Ja. Kom. Jag tar med mig sleden. Bakom! Varmt! Då kommer vi ju då att krydda upp de här. De där. Groddisarna. Ja, okej. Okay. Så, då har vi boke, sesamolja, sesamfrö, vitpeppar, salt, lite ingefära och lite koriander. Jag älskar koriander. Tjongar ni ner med den här? Ja. Riset då? Ja, det ska vi ta tag i. Ja. Alldeles strax. Jag brukar köra ris i påse. Det där hörde vi inte. Sorry. Ris i påse? Ja, men det är skönt. Det går 10 minuter, sen är det klart. Och så öppnar man påsen och så häller man det. Så är det klart. Ja, men jag köper det. Men vi kan gå på riset då. Vad är det för ris vi har? Idag har vi valt ett jasminris. Jaha, okej. Okay. Och det är thailändskt ris. Och det är väldigt vanligt. Men i Kina använder de ju hur många olika sorter som helst. Ja. Det vanligaste du äter i Kina är faktiskt rundkornigt ris. Typ sushi-ris. Mm, okay. Det är lite mer klibbigt och väldigt neutralt i smaken. Mm. Doftar? Luktar ris. Luktar jasmin. Så, då sköljer vi det här tills det blir klart vattnet. Och då sköljer du ett durkslag? Eller? Nej, vatten. Man häller på vatten, så tvättar man lite, häller av. På med vatten, tvättar lite, häller av. Det är inte grumligt längre. Precis. Jag kan mitt ris. Fan, jag kan ju stå här själv. Det är bra. Det är proteiner det är med, vet du. Ja, då. Mycket fiskar du då, Claes? Är du fortfarande så där nojig med att när man... Jag har ju fiskat mig ett par gånger, men att... När man ska ta en bild på fisken, att man inte får se liksom landskapet bakom för att folk kan gå in på Google Maps. Verkligen. Och kolla vart det har varit. Verkligen. Men skulle det inte också vara schysst att visa andra människor vart man kan fiska fisk? Jag ska berätta en sak om det alldeles strax. Ja, vad trevligt. Ja, men jag har ju andra fiskar på det, de är också nojiga. De kan till och med gå in och göra så här vit bakgrund, alltså att man ser bara... Naja, eller sätta New York i bakgrunden. Ja. Men är det för att liksom, annars är det liksom fullt med folk där? Och så fiskar de sönder dina fiskevatten?
Ja, men om att det här kommer, jag kommer. Ja, ja. Ja, för jag har förstått att det är jävligt känsligt att visa sina liksom, spots. Sen brukar du fiska med Zlatan och sånt, så jag fattar det. Ni vill inte ha folk där. Nej, man vill inte ha sån jävla mötsa grejer. Så, nu har vi den på. Och så sätter vi på Locky. Så får den en stor sköta själv. Ja, ja. Vad händer här nu då? Jo, nu ska vi ösa lite mer. Ja. Vi vände ju precis på den där. Ja. Så nu sätter vi en timer på ungefär 20 minuter. Yes. Vad vill du göra nu? Ja, nu ska vi smaka. Ja. Och då är det så här, även fast den här kycklingen inte är klar nu, så all den här vätskan kokar ju. Ja. Så att alla farhågor i den här vätskan är döda liksom. Ja. Däremot om vi skulle börja skära i kycklingen och äta, då är det en annan femma. Okay. Men det här är ingen fara alls. Fy fan vad gott. Ja, jättefin. Det är trevligt. Mm. Oj. Mm. Aromatiskt fint. Fy fan vad gott. Ja. Bra. Kul. Verkligen. Kul. Ja, fan, på med locket. Nej, det är du som gör för fan. Nästa rätt. Ja. Nu ska vi göra en av de mest ikoniska kinesiska grejerna. Vi har gjort det flera gånger i den här kanalen, men det här förtjänar att göras ofta. Mm. Vi ska göra en rätt som heter smashad gurka. Smashad gurka, okej. Okay. Så vad du börjar med, eller vi kan plocka fram alla ingredienser först. Mm. Vi har några fina små gurkor här. Mm. De små gurkorna är sötare och godare i smak. Mm. Så om ni hittar dem, köp dem. Okej. Okay. Mm. Så vi behöver koriander, lite sticklök, chili, vitlök. Ganska rikligt med vitlök. Så vi tar två stora klyftor. Jag brukar säga att det här är då kinesernas svar på tzatziki. Okej. Okay. Sesamfrön, Xinjiang-vinäger, som är en risvinäger gjort på mörkt ris. Den är väldigt maltig i smaken. Liksom. Kallas den för svart vinäger. Hittar man sånt här i vanliga liksom, butiker? Eller måste man större, så Ica Maxi och sånt där brukar kunna ha det. Okay. Men annars är det ju lätt att åka till någon asiat. Liksom. Ja, ja. Sen har vi då ljussoja igen och så sesam. Mm. Och så salt och peppar och lite socker. Det här är det som ska vara i den här. Kommer vi skära gurkan i mitten och dra ut den? Nej, det kommer vi inte göra. Vi kommer göra så här. Du får ta den stora. Mm-hmm. Smashad gurka, precis som det låter. Mm. Oh, jäklar. Du slår liksom sönder den. Så, gör du samma sak med din. Ja, perfekt. Perfekt. Räcker. Ta den där uppe. Ja. Vad som händer nu är att vi frigör alla aromer i gurkan. Mm. Så att den blir både sötare och smakar mycket mer. Jaha. Det blir helt enkelt en mycket godare gurka. Okej. Okay. Alltså, ta en liten bit här. Mm. Väldigt gurkig. Ja. Mm. Skär ett snitt så här längs med. Och så skär vi den i grova bitar så här. Mm. Gör du lika med det? Ja. Jag hörde det, Marco, att i ditt första hus så hade du inte ha något kök överhuvudtaget. Nej, jag var ju då 24 tror jag. Jag hade bott på Söder en stund och sen så ville jag bo i hus. Det var en stor dröm för mig. Och hittade en jättefin sköntomt på Värmdö. Och sen så tog jag kontakt med arkitekt och tänkte så här, nu ska jag göra riktigt ungkarlslya. Playstation-rum. Ja, absolut. Två stycken kylskåp. En med dryck och en med mat. Okay. Var tanken från början då. Och en stor mikro. Ja, exakt. Precis. Ja, men det är lite en superkök, men jag vill inte ha någon matplats. Uh-huh. Och då sa han arkitekten, men vadå, du måste ha matplats? Jag bara, nej, alltså jag käkar framför tvn. Uh-huh. Så att jag håller på och har en massa yta med onödig matplats behöver inte. Men de tvingade mig ändå ha det. Oavsett om du ska sälja det här så kommer ingen köpa dem om det finns matplats. Mm. Men det var aldrig mycket idé. Jag hade jacuzzi i sovrummet bredvid sängen och grejer. Så att det är bra. Ja, och den är borta idag, men det är helt onödigt. Men det kändes bra då. Blev inte det lite svalt så där i sängen då? Det blev fuktigt hela tiden. Jo, jag hade hästens säng bredvid. Ah. Så efter några år då så började jag känna, fan, det luktar. Och den är stuffad med naturmaterial. Så den hade ju börjat mögla lite grann, för det kom ju upp... ånga då. Så att det var jag hade mycket. Sen hade jag också så här LED-skärm på den tiden. Svindyrt var det, för det var dyrt med den då. Mm. Så tre plattor i taket, och då hade jag skrivit Markoolio och Kung som kunde svepa så där. Och så där stjärnhimmel. Jag vet. Jag vet. Så jävla tacky. Jajamän. Du skäms om mina vägnar. Ja, men så var det på den tiden. Ja, jag älskar det. Tappar det helt. Vet du, när man skrattar från magmunnen, då är det på riktigt. Jajamän. Och så palmer på stranden och grejer. Så att, nej, det var fullt kvar. Ja, jajamän.
Vi gick, alltså, man kan ju säga så här, det var ju riktigt så här hiphop. Ja, det var all in. Bastu, absolut. Men det var det första vi ritade in, tror jag. Det var, jag måste ha bastu nu i vattnet. Mm. För hur många platser var det? Nej, men det är säkert, vi får plats ganska många där. Men också, det är kul plats också med kidsen, så att det är inga sociala medier, inga telefoner, vi sitter och vi samtalar, det är liksom en liten... Smart! Ja, jag vet, skitskönt. Mm. Och det här också, jag har ju delat dem sen de var små, sen de satt i såna här, vet, små badkar som har, när de var små, som fick de vara på golvet. Mm. Så nu vet jag att min äldsta dotter Moa, som är 13 nu, de var på klassresa med sin klass på någon sån här skärgårdsö. Mm. Och då hade de velade bastu, så de drog igång det. Moa satt längst upp och drog på vatten. Folk flydde ju i panik. De bara, vad gör du? Det är inte ens varmt än. Så då var jag stolt. Då blev jag stolt. Sistro. Ja, exakt. Alltså, det, ja, men det är skönt. Det är jävligt nice. Bruka. Ja. Sen tar du och river vitlöken. Yes. Men du, alltså, hur ofta lagar du mat hemma nu? Ja, men jag lagar rätt, alltså ofta. Sen är Melke, min son, ganska kinkig. Han gillar pasta med köttfärssås och makaronilåda, typ. Mm. Det är det han äter. Men annars brukar jag göra en ganska god wok häromdagen. Och då använder jag också sesamolja och sådär. Och med nudlar. Så det blev faktiskt jävligt bra. Jag gillar att laga mat, men jag är inte så duktig. Och när jag är uppe i norr och jagar, då kanske vi skjuter någon... vad fan heter det? Orre. Nej, inte orre, inte tjäder, utan ripa. Ja, men det är gott. Exakt, svingott. I någon god gryta med mycket grädde och grejer. Och... Enbär. Ja, visst. Så jävla gott. Nice. Så du går ut och pangar en ripa och drar till middag? Så ja. Då sitter du där på farstan och plockar den. Ja, skitmysigt. Det är fan vad nice. Ja, först, det måste jag få hänga med på. Ja, absolut. Men jag törs inte skjuta. Nej, men du kan hänga på. Du kan vara spanare. Mm. Så då där, panga där. Ja, exakt. Ja, det är inte så att man måste prata tyst. Ja, just det. Kutten på mitten, lägger ihop, kan kutta en gång till så där. Och så ser du? Ja, ser du? Perfekt. Akta fingrarna. Ja. Nej, det behöver inte vara det. Det är finnar, jag tror jag kan hantera knivar. Så där, kastar vi in här. Yes, perfekt. Yes. Jumalauta. Ja, och sen tar vi då sticklöken. Så fint som möjligt. Jag äter fint nu. Nu gjorde jag inte så snett. Ja. Och i mig här nu. Ja. Så, det ska inte vara så. Det är mycket bra. Vi ska inte äta med ögonen här. Mm. Och sen ska vi ha lite fjongig grejen också. Just det. Okej, sesamfrön. Ja. Salt. Lite socker för att förstärka den söta i gurkan. Mm. Ja. Sen har vi då den här vinägen. Ja. Och så lite av den här ljusa sojan. För att lyfta ungefär en matsked där i så. Sesamolja. Ja. Sen är det bara att juxa upp det. Ja. Den ska vara kraftig i smaken, sötsur och så mycket vitlökstim. Det här är liksom en sån här riktig go-to-grej som man får nästan alltid när man käkar i Kina. Okej. Men ta en gurka så får vi se. Vi kanske behöver lite mer salt och peppar. Eller peppar behöver inte, men salt och så liksom. Perfekt. Ja. Men jag känner inte att jag saknar någonting än. Det var jävligt gott. Och nu kommer jag så lite kick ifrån. Ja. Och det här ska vara robust. Ja, men jag tycker det är snyggt. Ja. Det ser ut som det liksom har varit på någon sån här rallarsvingsparty på någon, liksom, någonstans. Liksom. Och det här är tillbehör då som jag har till... Oj. Det är tillbehör till kycklingen. Ja, det är mysigt. Det är som du går... Jag gillar egentligen när man går på restaurang. Så egentligen vill jag ha typ så här 3-4 förrätter istället. Ja, jag gillar liksom. Ja, exakt. Mm. Fan, mysigt. Så, och sen toppar vi den här med lite mera koriander. Ja. Kan det är där ingredienserna då, och sen så riset och kycklingen. Yes, och så den doppsåsen. Det här, det här blir hela middagen. Fan, liksom. Fint. Så choppa i lite sånt där och bara häll på. Kolla här, riset där. Fan. Jävlar, det luktar ju fucking... Fint. Oj, man ska inte svära, men det luktar riktigt bra alltså. Och så kolla den här sköna färgen som blir. Ja. Det blir lite så här djupröd liksom. Brunröd. Umbra tror jag det heter. Mm. Ja, den är väldigt söt. Ja. Mm. Det kommer bli som ett klister. Ja. Mm. Vi lägger på igen. Ja. Nu har vi korianderrot här. Den kommer vi också ta i. Vi choppar ut den här lite grann. Jaha. Har du käkat korianderrot? Nej. Okej. Okay. Ja, det är som visst någon... inte ens att man gjorde det. Ja, det är... väldigt vanlig
Det blir lite mina blandning med en pastanacka och koriander liksom. Gott! Mm. I med det. Ja. Får lite mer smak. Bra. Och den står mysa. Vi kollar riset. Ja. Och här är ett tecken på att riset börjar liksom bli klart när riset reser på sig lite grann. 2,20. 2,20 kvar. Dags att vända på kycklingen tror jag. 2,20 kvar av det här. Sen ska du vända på. Ja, det vet vi inte. Men vi är gamla. Ja. Så lyft. Jag vänder. Det är att jag har lagt på grejer också så att det ska liksom rinna ner över. Alltså det är så genomtänkt. Har det i. Det är inte bara sås på. Vad är din absoluta paradrätt då? Om man får fråga. Oj. Den här är nästan klar. Är det spaghetti och köttfärssås? Nej, man kan makaroner i lådan, men det är ganska enkla prylar. Jag är ganska duktig på att grilla, tycker jag. Mm-hmm. Det finns en finsk rätt som heter sommarsoppa. Mm-hmm. Och då är det alltså kokta grönsaker i mjölk. Mm. Det är typ som svensk änglasoppa. Okej. Okay. Mm. Och morötter. Ja, fy fan, jag fixar inte det. Det är, okay. Och det är allting bara sönderkokt, så jag kan inte äta kokta grönsaker idag. Ja, jag fattar. Nu har du tagit sönder skinnet, vilket vi inte skulle göra. Ja, det fastnade ju i botten. Ja. Så att man kan ju inte göra allt. Hur kollar vi nu att kycklingen är klar då? För vi har ingen kötttermometer, utan du kör ju det bara... Jag tycker vi frågar synten. Hur gör man synten? Ja. Jo, man gör så. Man tar en kniv och sätter den så nära benet man kan. Mm. Tjockaste delen nära benet? Ja, exakt så. Ja. Mm. Och vad ska man leta efter? Det rosa. Finns det rosa som man inte äter? Rosa. Om det kommer upp rosa saft, då är den inte klar. Precis. Och vad är det rosa då? Ja, det är ju blod. Yeah. Ja, exakt. Och vi vill inte ha, för vi är inga vampyrer. Fan, det är för frågor, enkla frågor. Ja, fan. Så vi sticker ner här och kollar ut. Alltså det luktar ju... Nu trycker du ner kniven där genom skinnet. Nära liksom önskebenet, vingbenet där. Så lyfter vi upp här. Så avvaktar vi och ser lite. Kan ta en liten stund. Ja, okej. Okay. Så det kommer inte direkt. Ja, det beror på hur liksom varmt det är egentligen. Och den här står ju och myskör. Det kommer inget alls. Det här är torrt som fnöskar. Nu tar vi ur det där. För nu kommer ingen rosa. Lite. Aha, okay. Nu måste liksom sjunga saftlåten. Nu måste liksom... Saft. Kycklingsaft. Ge mig saft så blir jag hungrig. Ja. Oj, vilket... Fan, är det hit? Nej, det kommer ingen saft. Så den är färdig. Ja, så nu lyfter vi upp den här. Och när ska du låta den här vila lite grann, eller? Ja, nu ska den här... Snyggt. Jag har lagt på grejer. Nu kommer du upp värmen på det här, för du vill ju reducera ner... Yes! Ja! Du har ju full koll på det. Ja, jag vet. Så vad som kommer hända nu då är att bompa upp värmen lite. Mm. Och sen så kommer vi att smaka av den. Och sila den. Ja, sila den. Och så kommer vi ha i lite sesamfrön. Och nu ska vi ha i bara ett stänk sesamolja för att lyfta upp smaken. Ja, okej. Okay. Är det bra värme? Plast. Det är perfekt. Ja. Kolla hur liksom, det ser ut som kycklinglava. Liksom. Jag minns en gång när vi fiskade. Jag har blivit mycket mer försiktig efter det. När man ska slänga ut sin drag så att man tittar... Se omkring om det är folk nära, för jag minns ju någon gång när vi var och fiskade. Mm. Jag får inte berätta vart, för att då kommer det istället vara fullt med fiskare. Mm. Då kommer ju dödsmörda patrullen. Exakt. Då kommer jag, för att det var ganska stort drag, jag minns att jag ville ha ut det ganska långt. Ja. Titta mig inte ordentligt bakåt, och det tar i jättehårt, kommer jag ihåg. Så bara tvärstopp, jag tror jag tappade spöet också. Och satte in armen, och det sattes inte i huden utan bara i jackan. Yes. Fy fan, tänk om du så åt den ansikten. Mm. Fan, och då minns jag att du sa, du kan väl se lite grann för vart du liksom kastar betet, sådär. Du ser, nu börjar det bli små bubblor. Ja. Det indikerar på att det börjar tjockna till. Stora bubblor löser. Ja. Nu börjar det bli lite sirapsaktigt här. Vi kan smaka upp såsen lite grann, så vi förbereder lite finhackad koriander. Nu kollar vi den här såsen. Då ska vi se hur tjock den är. Då tar vi en kall tallrik. Ja, men den här är varm. Hur kan du hålla i... Ja, men det är ju kockfingrar. Ja, jävlar vad varm det var! Ja, det är det. Måste ju bränna, måste ju få bubblor och sånt. Nej, men du, det sitter ju här. Visst är det bara en känsla, det är inte på riktigt. Nej, men det är liksom, man biter ihop. Det är så här bagarhänder, kockhänder, det är samma grej. Så, nu kollar vi hur tjock den här är. Då häller vi ut lite grann på en kall tallrik. Ja. Nu är det verkligen som en sirap. Ja, visst. Men nu ska vi sila den där. Mm. Fan, kan... Nej, men den här måste man ha, vad heter det, handdukar till. För att lyfta den här, det måste man ha.
Fast jag sa det också för att han ska visa dig hur tuff han är. Nej. Jaha, ska du köra med handduken nu eller? Jo, det är klart. Tar du den där kalla släven? Ja, nej, du ska mojsa. Jag börjar vara varmt då. Vad ska jag göra nu? Jag brände mig här. Jag stänger av den här jäveln nu. Vad händer? Så, det luktar. Kolla, kolla. Burning spear. Ja, visst. Det här kan vi också lägga i kycklingen i såsen. Slicka på den, slicka på den. Ja. Så. Sådär, ja, ja. Vad ska jag göra någonting med den här? Ja, vi kan ju behöva kanske skrapa ur lite. Ja. Vilken är din favoritfisk då, om vi pratar om fisk och tillaga? Det är också svårt. Ja. Jag snöar in jävligt mycket på makrill alltså. Mm. Jag älskar makrill. Okej. Okay. Makrill. Inte mycket ben i den? Nej. Nej, det är inte. Nej. Nej, nej, nej. Alltså jag gillar egentligen all fisk. Vi har ju åkt mycket på så här turer, precis som du, uppe i Norrland och Lappland och sånt. Ja. Och då tar vi inte med oss någon mat. Nej. Utan då äter vi det vi fångar. Ja, coolt. Så det är mycket abborre, harr och gäddor och sånt. Ja. Liksom. En av paradrätterna där, det är om man flygfiskar lite harr. Ja. Så bara går du upp i skogen, gör en eld, lite granris som du lägger på elden. Så saltar harran och bara lägger direkt på granrisen så blir den varmrökt av gran. Men kolla här nu. Ja. Vi hade ju, det var ju typ över en liter det här. Nu är det typ 3 deciliter kvar. Just det. Så vi har lite korre här. Mm. Så ska vi ha lite mer senapsfrön. Sen. Ja. Nu får du rätta till mig. Ja, nej, det där är... Nej. Ordning och reda, det där är sesamfrön. Just det. Ja. Just det. Det är inte snappy. Nej, Sinappifröna. Det är sesami. Det är sesamifröna. Ja, så vi ska ha lite sesamifröna. Jag är med på slow motion. Nej, men fy fan, vad fint! Det gör ju det här mumset. Ja, just det. Och det där ska du skära upp nu. Här ska vi upp, men det här, vet du, gojset... Ja. Ingenting får gå till spillo. Nu skär vi ut alla delar som är här i. Okej. Okay. Så lyfter vi upp här, så ser vi om det kommer ut någon mojs ur kycklingen. Där har du pure... Nej, fy fan, vad gott! Nu kände jag kycklingssmaken också, såklart. Eftersom det var saft från kycklingen. Jag bara ville säga det. Du ville börja prova lite exotiska detaljer. Ja. Då börjar vi liksom att skära loss här. Vi har låret här. Så vi börjar med att grovstycka den här kycklingen. Bröstet sitter ju ett bröstben här i mitten. Går man ner bara i mitten och så följer man igen. Ja. Då har vi, här har vi hela kycklingen nu. Och här är ju allt liksom juxet. Mm. Här är egentligen de finaste delarna. Så jag tycker vi smyg äter lite här, bara för att se. Så dra loss lite här. Så här. Det här blir skitbra, för jag tänker annars blir det lätt att man steker på att det liksom inte blir smak i köttet utan bara yta och smak. Det här, nu är det i köttet också. Fan, bra. Mm. Då börjar vi med låren och då delar vi så. Jag vet att vi har pratat om att, så här, att om du ska börja jaga så, men du säger att du vågar inte. Nej, jag tror inte. Nej, jag inte det. Alltså det kan vara kört. Nej, men jag tror jag blir besatt då. Ja, det är precis vad man blir. Ja, nästa lår så. Mm, bra. Så. Men har du jagat alltså fågel med tätt eller finspetsar? Nej, jag törs inte. Nej, jag törs inte. Men du sa att du ville följa med. Jag följer med, men jag vill inte panga. Nej, inte panga, men du kan vara med och spana. Ja, jag kan äta upp dem. Så blir vi med varandra och så spanar vi. Och sen så kan vi laga något. Jättegärna, jättegärna. Längtar redan nu. Och det gör vi i höst då. Ja. Men det är fantastiskt. Löven börjar bli gula och röda. Det är ett så jävla fint landskap. Kan vi fiska lite och grejer? Ja, det låter magiskt. Let's do it. Det måste vi göra. Ja, det måste göra det. Det är din favorit då, vingtoppen som du har pratat om. Okej, okay, det är det som är speciell. Många kineser vill käka. Ja. Ska vi inte ralla över kan, Många gillar det. Ja, exakt. Fan, vet du, nu är det nära. Jag är så jävla hungrig. Och jag vet att det här kommer bli gott. Det är därför jag är så jävla sugen på att smaka det här. Kör vi bara lite kulikuli. I grova
bitar så där bara för att få lite grann att friffa till med. Jag glömde ju en grej, Marco, ja, som vi behöver diskutera lite om. Ja. Nu har vi ju, själva skrovet är ju kvar här. Mm. Och det här är ju egentligen, i min värld så är det här lyxdelarna på, ja, här. Här har vi det som är liksom det möraste, saftigaste, smakrikaste också. Vad som är gott att göra med skrovet, hörrni, är att man låter det kyla ner, så plockar man bort allt det här köttet. Då kan man göra en jättegod liten sallad till dagen efter. Mm. Och sen av skrovet så kan man göra exempelvis en buljong av det. Ja. Så det här ska ni inte slänga. Utan det här är liksom... Vänta, lugna ner den. Mm. Fan vad gott det var. Det låter lite jättegott. Som... Mm. Men äter du svampen och det där också? Nej. Nej. Okej. Okay. Man kan göra det, men ja. Mm. Jag vet inte. Hur fan vad gott. Den här är varm. Den är varm. Det kan jag lova att den är. Och jävlar, hur kan du bära så här varma saker? Det är som lava, för fan. Man får aldrig sticka chopsticks så här i riset. Nej. Det är någon så här... Ja, det är lite skrockgrej. Ja. I Kina så tänder du ofta exempelvis rökelse. Antingen för att tillbeda Buddha eller för att hedra de döda. Och då blir det som att du skymfar. Mm-hmm. De döda, genom okay. att sätta ner ett pinnar så här, som väldigt ofta vi i väst gör. Så att det är ajabaja, det ska man inte göra. En till sak, snyggt. Så, och nu är det ju det här share dining liksom. Ja, som... Ta för dig, ta kanske en filédel först om du vill. Det är väldigt stor del. Ja, där är ju låret, det här är ju filén. Där, jag ska bara kolla om det var med. Så kycklingen är ju som, den är utfräkt, om du tänker filén i mitten och så allting annat runt. Ja. Jag tar också en filédel här. Med skinn och allting. Och så lite doppsås. Så. Och så har vi riset. Ja. Mycket trevligt. Ja. Mm. Det var gott då. Och det fan var gott. Ja, det här är faktiskt löjligt gott. Mm. Mm. Känner du alla de här? Man känner, du vet, mjuk szechuanpeppar kommer från kycklingen. En anis. Mm. När går man på det här då? Det använder man för att liksom, man kan väl säga så här. Det här är ju huvudnumret. Ja. Det här är för att mjuka upp eller neutralisera. Så det här använder man egentligen för att göra det här mer intressant. Okej. Okay. Man bryter av med någonting, så fortsätter du äta det där, bryter av och så... Men lägger man det här i? Ja, du kan lägga lite vid sidan av så här. Ja. Så lite gurka. Lite chili där också. Jag är perfekt. Jag fiskar mycket nu för att jag är så jävla hungrig. Det ser jävla gott ut. Jag tar lite en vinge här. Jag är lite sucker för det. Det här åt vi väldigt ofta när barnen var små. Okej. Det där var som en sån här liten fest, en söndagsmiddag liksom. Marco, vad säger du om den här lilla kinesiska resan? Jättegott. Jättegott. När du ringde och frågade vad ska jag göra, så är det någonting med Sichuan, någonting. Mm. Sen sa kyckling kokt i soja. Tänkte jag, okej, men då såg jag framför mig att vi skulle dra in en och en halv liter soja bara, inte de här andra goda grejerna. Mm. Ja, det var jättegott. Det ska jag faktiskt lära mig att göra. Kul. Ja. Alltså det var helt magiskt kul att du kom, gubben. Ja, tack för att vi kom. På, för fan, hon är lite. Ja! Det var jättegott, tack. Ja, makalöst. Jag måste ha en sån där skumbit, som jag kallar för. Ja, det är inte lite skum. Så då kan du välja mellan att ta exempelvis då toppen på ett kycklinglår. Där har du ju broskdel där. Mm-hmm. Eller så en vingspets. Petar man in hela vingen i munnen då? Ja, så bara tuggar det lös. Det kommer ju vara så att brosket kommer ju vara där uppe. Sen kommer ju benbiten där nere. Okej, jag doppar här nu. Mm. Mm. Vet du hur de gör ofta i Kina när man äter? Ja. De bara spottar ut på sidan så här. Och så... och sen är det fint att smacka. Då visar man att man tycker om det. Synt, ska inte du ta en bit? Ja. Mm. Jag kan ta med dina chopsticks här så får... Har du hummar? Mm. Mm. Fint ju. Ja. Vad trevligt. Mm.
Verkligen. Ja, du hummar också när du äter. Det är min morfar gjorde. Alltså, jag gör bara det om det, när det är gott. Alltså så här, gott på riktigt. Ja, hur summerar vi den här dagen? Fabulous. Fabulous. Ja. Och det var jävligt intressant att se hur det här tillagades. Oj, kolla. Jag åkte ner dig. Så att det här... Jag gillar asiatisk mat. Så här, det här var jättegott. Så där ska jag göra... Så lite koriander. Förlåt att jag bara avbryter mig själv. Men det ska jag göra hemma. Galet. Det här var jättegott. Tack så mycket. Tack själv. Tack själv. Magiskt kul. Fan vad fint. Ja, nu äter vi klart. Vad är det då med er? Fan, grattis. Kör vi. Nästa gång blir det ripjack kanske. Ja, exakt.